Men hallå på dig! Vi valde ju att, eh, inte hoppa över kanske, men skjuta den här övningen med listor och bilmärken lite på framtiden. Och vet ni vad? Nu är det framtiden. Vi tar och kör den nu helt enkelt. Det som vi skulle göra var att hantera en lista med bilmärken. Vi ska jag har ett program som först och främst låter mig lägga till bilmärken i en lista. Vi ska hålla på och lägga till bilmärken i en lista i en do while loop När vi lägger till ett bilmärke som heter Exit så ska vi sluta att lägga till bilmärken i listan. Okej, okay. när det då är färdigt ska man kunna ta bort ett bilmärke ur den här listan. Vi ska fråga användaren om vilket märke som ska tas bort. Om det gick att ta bort, det vill säga om det fanns det bilmärket i listan eller inte, så ska vi berätta det också. Det vill säga om det funkar eller inte. När det är färdigt så ska vi sortera listan med bilar och skriva ut den. Och sen ska vi sluta ta och säga hur många stycken bilar det finns i den här listan. Så det ska vi ta och hitta på tänkte jag. okej. För att ordna upp det här så tänkte jag mig att vi tar och börjar i Visual Studio Code. Så det jag har framför mig här är Visual Studio Code och jag har ett tomt, rent projekt. Det innehåller ingenting. Jag har tagit koden som jag hade i mitt gamla projekt och lagt i en textfil vid sidan av här. Så nu har jag program.cs, en ny tom fil. Så vi tar väl och tutar på med kända saker. Klas program och SVM för att göra mig en Static Void Main. Det här är en bra början. Okej, okay. det första jag brukar göra är ju att skriva upp så att jag har en liten lista över vad det är för någonting som ska hända. Men den där jag brukar skriva upp den i en liten kommentar här uppe. Övning med bilmärken kan vi väl skriva. Normalt sett så brukar jag ju eh, ta hela uppgiften och pastea in här men vi klarar oss på det där idag tror jag. Okej, okay, okay. en lista med bilmärken. Vi tar väl och gör en list. Vad ska listan innehålla? Den ska innehålla strängar. Så. Vad ska min lista heta? Vi kan väl ge den namnet bilmärken. Och det är då naturligtvis en ny lista av strängar. Eftersom jag inte fyller den här med någon information så har vi de här tomma parenteserna där på slutet. <hör> jag ska mata in bilmärken i den här listan så redan nu så kan jag komma fram till att jag behöver någon input av något slag någonstans att spara undan det som användaren skriver in helt enkelt på tangentbordet. Okej. Okay. Så vad vi vill då göra. Lägg till bilmärken i listan och så ska man skriva exit för att avsluta. Så det kan vi väl ta och göra. Det där skulle göras om jag inte minns fel i en Do while loop. Så jag tar och skriver Skriver bara DO och uh, går ner till den där med fyrkanten, trycker på TAB för att få hjälp med resten av tab tabbandet och skrivandet. Så vad ska man göra då i den här DOA-loopen? Jo, jag vill ju att man ska mata in namn på bilmärken och varje bilmärke man matar in ska då läggas till i den här listan. Detta ska fortgå tills dess att vi matar in bilmärket som heter exit. Det vill säga villkoret för den här loopen blir att input inte ska vara texten exit. När man skriver in texten exit så ska jag helt enkelt avsluta alltihopa. Det blir lite rött där men jag lovar det är temporärt. Skriver ut en liten text på skärmen. Ange ett bilmärke. Sluta med Exit. Sluta med Edit. Sluta med Exit. Så. Observera nu att jag använder enkelfnuttar runt Exit här. Därför att om jag hade angett dubbelfnutt då hade det inte funkat. Då hade helt enkelt strängen slutat, då skulle strängen börjat här och slutat där borta vid et och Det är ju fel. Så semantiskt och grammatiskt så behöver jag göra på det sättet och ha, <coughs> sorry, och ha enkelfnuttar runt det där. Exit. Så nu ska vi då fråga vad det är för bilmärke man vill ha. Så vi säger input är lika med konsol Read line för att läsa in en rad. Sådär, nu läser vi in ett bilmärke ända tills man matar in bilmärket Exit. Då slutar vi. Jag undrar om det här fungerar så jag sparar Run without debugging. Och så ser vi vad som kommer upp här nere i rutan. Sådär, ange ett bilmärke, sluta med Exit. Jag skriver in ett märke. Volvo, jag skriver in Saab, jag skriver in någonting knepigt och när jag skriver exit och trycker räntor. Jajamän, där slutade programmet. Bra, då vet jag att allt jag har skrivit hittills fungerar strålande. Nu kommer vi till det vi faktiskt skulle göra efter man har matat in alla de här grejerna. Vi ska ta bort ett bilmärke ur listan. Ta bort ett bilmärke ur listan. Så. Hur gör vi då det? Vi kan väl ställa frågan. Vi vill att någon ska ta bort ett bilmärke ur listan så jag tar väl och lånar texten jag skrev alldeles nyss. Ta bort bilmärke ur listan, kopierar det där och ber en användare göra det där så ställer frågan vilket bilmärke vill man ta bort? Ja, vi hämtar återigen den här input. Hämtar in inputen med console.Readline. Så nu innehåller alltså input, eftersom jag läst in input, så innehåller den namnet på ett bilmärke som vi vill ta bort. Så. Hur tar vi då bort? Jo, om vi säger bilmärken.remove så ska vi då ta bort någonting. Och vad vill vi ta bort? Vi vill ta bort det märket som man angav, det vill säga input. På det sättet så kan vi ta bort men i frågan stod även att vi ska berätta om det gick eller inte. Låt oss säga att vi har matat in Volvo och Saab i listan och jag vill ta bort Renault. Det här kommer ju inte att fungera. Så det jag vill göra är att titta hur funkar remove-funktionen här. Om jag läser in mig lite grann så står det här att ”removes the first occurrence of a specific object from the list”. Returns true if the item is successfully removed otherwise false. <coughs> oh, den är bra grejer. Så om det inte funkar att ta bort den där så returnerar det false. Det där vill jag kolla. Så <coughs> lägger en if-sats runt det där. Jag försöker att ta bort någonting. Om det funkar så vet jag att bilen är borttagen. Eh, bil. Bilen är borttagen. Sådär, jättebra. Men om det här inte funkar, det vill säga om den här remove returnerar false. Då är bilen inte borttagen. Så det andra som kan hända är att bilen inte lyckades ta bort. Kanske för att den inte ens fanns i listan. Då kan vi säga kunde inte ta bort. Och kanske till och med vad för någonting som man skrev in. Vi kan väl lägga på en sån här input där så får vi reda på vilket bilmärke som inte gick att tas bort. Vi sparar och run without debugging. Jag lägger in bilmärket Volvo. Lägger in Saab. Nu räcker det så jag säger exit. Och nu vill jag ta bort ett bilmärke i listan. Låt oss säga att jag vill ta bort Renault. Då står det Kunde inte ta bort Renault. Ja, den enkla anledningen är att Renault fanns inte i listan. Vi tar och kör det igen. Och nu ska vi ta bort någonting som finns. Jag lägger till Volvo. Saab. Jag lägger till Renault. Och sedan så säger jag Exit. Så nu innehåller listan Volvo, Saab och Renault. Om jag nu väljer att ta bort Saab. Så säger den Kunde inte ta bort Saab. Hade vi inte Saab i listan? Mm. Oh, jag har glömt en grej. Jag har glömt en viktig sak. Vad är det vi inte gör i våran lista? Vi läser in bilmärket, men vi lägger aldrig till den. Ursäkta mig. Sånt här händer och det är väl kanske inte dumt alltid att eh, se att eh, även, eh, även alla kan göra fel. Det enda grejen vi inte gör är att vi lägger aldrig till den här bilen i listan. Så nu läser vi in ett bilmärke och därefter kör vi add på det här bilmärket. Så nu har vi en lista där man faktiskt kan lägga till och ta bort saker. Vi tar och eh, prövar det där igen. Jag tror att listan innehåller fler grejer nu när vi har skrivit add på saker och ting. Jag lägger därför till Volvo, Saab och Fiat i listan. Nu säger jag exit på det där och vill ta bort bilmärket Saab. Jajamän, bilen är borttagen. Tänk så en sån stor skillnad det kan göra på en lista om vi lägger till saker på listan eller inte. Haha, kul! Bra att det blir fel ibland. Sådär, efter vi har tagit bort bilmärken så vill vi sortera den här listan. Att sortera en sån här lista, inte så konstigt, det är till och med ganska smidigt. Sortera listan. För att sortera en sån här lista behöver vi bara be våran lista som heter bilmärken att sortera sig. Krånglaren så är det faktiskt inte så bilmärken.sort kommer att sortera listan alldeles strålande. Nu vill jag skriva ut listan med våra bilar så vi tar väl och gör det där. Eh, skriv ut den sorterade listan. Så okej, okay. vi kan då skriva ut den här listan antingen genom att använda en sån här uh, For each loop eller om du frågar mig mycket smidigare den här String.join metoden. Så Det jag gör är att jag säger eh, alla bilar i listan. Och nu ska vi då skriva ut med hjälp av den här String.join metoden. Vi gör det på det sättet att vi säger String.join. String.join vill veta två saker. Den vill dels veta vad ska det vara för separator, till exempel ett kommatecken mellan bilarna och vilken lista ska den då skriva ut och sortera. Och listan är ju naturligtvis min lista som heter bilmärken och mellan varje bilmärke så vill jag ha ett kommatecken. Jättebra. Vi tar och Pröva det där, spara filen och Run without debugging. Sizer upp den där lite grann. Här skriver vi in bilmärken. Volvo. Saab. Renault. Ford. Fiat. Och nu vill jag inte skriva in fler. Så jag säger Exit. Och sen vill jag ta bort ett bilmärke. Låt oss säga att det är ett bilmärke som inte finns. Eh, Nissan vill jag ta bort men den finns inte. Så därför får vi att eh, kunde inte ta bort Nissan. Och sedan skriver den alla bilar som finns i listan är. Ja, Exit råkade finnas med. Och sedan Fiat, Ford, Renault, Volvo och Saab. Så. Sista grejen jag vill göra på den här listan är att få reda på hur många saker som finns i listan. Så eh, skriv ut antalet bilar i listan. Så hur många bilar finns i listan? Jajamän, antalet bilar i listan. Och hur får vi då reda på hur många bilar som finns i listan? Jag har en bra idé. Vi frågar listan. Vi säger bilmärken.count. Den kommer helt enkelt att ta reda på hur många prylar som finns i listan och skriva ut det. Vi tar för sista gången och säger en clear på skärmen. Jag säger konsole. Punkt clear för att rensa skärmen så det blir lätt och luftigt. Och sen tar jag för sista gången och säger Run without debugging. <kör> Angett bilmärke. Eh, Ford. Fiat. Eh, Nissan. Nu fick Nissan vara med. Och Saab och Volvo. Sedan vill jag avsluta så jag säger exit. Sen vill jag ta bort ett bilmärke. Fiat tar jag bort ur listan. Och då säger den bilen är borttagen. Alla listor som alla bilar som finns i listan är. Exit, Ford, Nissan, Saab och Volvo. Och antalet bilar i listan är fem. Vän och våning kanske undrar varför står det Exit i den där. Går det att göra sig av med den där exit? Jo, såklart det går att göra sig av med den där exit. Vi kan ju till exempel strunta i att lägga till bilen om bilen är exit. Vi skulle exempelvis kunna lägga till en sån här att if input inte är exit. I sådana fall så lägger vi till bilen. Så vi läser in ett bilmärke och så vidare. det man har läst in inte är exit, då lägger vi till den. Så det där är ett sätt som vi kan lösa det där på genom att strunta i att, att lägga till exit i listan. Vi kan väl prova det där. Run without debugging igen. Lägger till Volvo, Saab och Fiat. Avslutar och nu skriver jag in exit. Sen tar vi bort ett bilmärke. Låt oss ta bort Saab. Och då ser vi att listan inte innehåller någon exit. Nu är det bara Fiat, Saab och Volvo i den där listan. Eh, någon exit finns inte av ja, den enda anledningen att vi la till en liten if-sats här. Att vi lägger bara till bilar såvida de inte heter exit. Har man matat in bilmärket exit så lägger vi inte till bilen. Men annars gör vi det. Så på det sättet så kan vi då lösa den där. Vi gjorde en lista med bilmärken i form av strängar. Rensa skärmen och sedan så höll vi på i en Do while-loop att be folk lägga till bilmärken. Läser in bilmärken från tangentbordet och lägger till med add i den här listan. <kör> När vi har skrivit exit så vill vi inte fortsätta att lägga till bilmärken så det vi gör då är att ta bort ett bilmärke ur listan. Jag säger till exempel vilket bilmärke vill du ta bort och så frågar vi om det och sen så ser vi remove på det där. Skulle det vara så att man har tagit remove på ett bilmärke som inte finns i listan. Då får man reda på att den där inte gick att tas bort. Men om remove returnerar true och allt är fint och fröjd. Då skriver vi ut att bilen är borttagen. Fine, sen ska vi <coughs> sortera listan med bilar. Vi säger helt enkelt bara bilmärken.sort och så är det färdigt. Vi vill sedan skriva ut listan och då vill jag använda mig av string.join för att ge ett kommatecken separerad lista med bilmärken. Slutligen så undrar jag hur många bilmärken finns i listan? och Då använder jag bilmärken.count för att få reda på det helt enkelt. Så på det sättet kan man exempelvis lösa den här med bilmärken. Hoppas det var informativt. E por aí.